far ni till Norge? Ni far till Norge? Det blir på maj. Ja, men det är maj. Nej, i början av juli var det. Jaha, det var så bra. Det var första veckan i juli. Men ni flyr från Umeå? Ja. Var det dyra flyg? Ja, det var 6 000 totalt för mig och Johannes. Är det direkt flyg? Nej, det är via Arlanda. Fel håll först.